Hej Jenny, välkommen tillbaka till Nordiska museet. Hej. Hej. Vi har ju samlats här idag för att diskutera något du skrev när du var 19 år. Ja. Hur känns det? Ja, det är spännande. Det var ju jätteroligt att få läsa det. Det var lite sådär, aha, var det så det var på den tiden? Just det. Ja, ibland så där, när man minns tillbaka så blir det ju efterhandskonstruktioner att man liksom ja, skapar mening och hittar mönster och sånt. Så. Men här är det ju svart på vitt vad du kände när du var 19. Ja. Och du går ut gymnasiet till våren. Precis. Och då visste jag inte vad jag skulle göra. Nej. Om man skulle ta ett sabbatsår eller om man skulle plugga vidare direkt. Eller ja. Det var väl lite så, ja. Världen var ju öppen för en. Just det. Hur kändes det när jag hörde av mig och sa att vi ville prata med dig? Ja, jag blev så paff och jag tyckte det var så roligt. Jag svarade på flera sådana här frågelister från Nordiska museet. Jag tyckte det var jätteroligt. Jag tror det var jag och en kompis som höll på med det. Och det var liksom när man fick det här kuvertet från Nordiska museet. Man bara, vad ska vi skriva om denna gången? Men hur kommer det sig att ni nappade? Alltså vad... Ingen aning. Jag tror att det kan ha varit... kan det ha varit att alla skulle skriva om en dag? Mm. Eller någonting kanske? Att man gjorde det i skolan? Möjligtvis. Och sen fortsatte vi. Eller kan det ha kommit via... En ren gissning är ju... För det fanns en tidning som hette OSA. Som Posten tillsammans med JC bland annat gav ut. Så då gick man och hämtade det nya numret av OSA på JC-butiken. Och där fanns någonting att man kunde skriva brev till sig själv. Så det gjorde vi också. Mm. Så mitt brev som jag skrev till mig själv trillade ner i posten här för 2 år sedan kanske. Så du är van vid det här? Nej, men det här kommer jag inte alls ihåg att jag hade skrivit. Men det där brevet kommer jag ihåg. För det har vi pratat om fler gånger. Vi var bara, ja men det finns inte chans att de liksom ligger på något lager någonstans och sen dyker upp. Men det gjorde de ju. Så det var ju också lite roligt. Det var nog vad hade du skrivit då? Nu kommer jag inte ihåg det riktigt. Men det var också... Man berättade hur det var och hur man trodde att hur man skulle ha det i framtiden. Okay. Jag vet att jag skrev att om jag fick en dotter skulle hon heta Ebba. Och det stämmer. Det blev en Ebba. Det är ju väldigt kul att gå igenom de här breven och se liksom, hur mycket kan man egentligen sia om framtiden. Hur mycket vet man och hur mycket vet man inte. Ja. För det här är ju på något sätt facit. Ja. För du har ju läst igenom ditt brev från 97. 28 december kom det in till museet. Oj. 97. Jullovet. Just det. Det var det här du gjorde på jullovet. Ja. Vilken bra syssla. Vad kände du när du läste det? Liksom, bara spontan reaktion. Att det var en helt annan värld. Jag vet att jag skrev någonting om att... Att jag trodde att vi skulle bli mer miljömedvetna i framtiden. Och att många hushåll redan nu sorterar sopor och det lär nog bli fler. Och jag tänkte, alltså miljömedvetna, det handlar om sopsortering. Och nu är det så mycket större. Allt ifrån elbilar till hela klimatfrågan har ju blivit jättestor. Så det var ju lite oväntat att vi var så långt efter. För det trodde inte jag. Mm. Nej, men det är något jag också reflekterar över när man har läst 100 sådana här berättelser. Mm. Eller framtidsvisioner. Och där nästan alla nämner miljön. Mm. Men man hade liksom...
då tycker man att det redan har kommit gått långt eftersom ja. Man i alla fall tänker på det. Ja, ja. Och sen när man, det är en helt annan nivå. För du kanske kan avslöja, vad jobbar du med? Jobbar du med något närliggande eller hur? Ja, lite. Jag jobbar på Länsstyrelsen inom tillväxt och landsbygd. Så där dyker ju många frågor om miljön. Det är allt från biologisk mångfald till försurning och ekologisk produktion. Det är många sådana. Och hur bor områden. Du? Jag bor i ett gammalt hus. Äldsta delen från 1600-talet. Och sen tillbyggt i olika omgångar. 1840 byggde de till övervåningen, tror jag. Det är grannhuset till där jag är född och uppvuxen. En gammal mangårdsbyggnad. Ett stort hus. Men renoveringen tar sin lilla tid, så vi bor inte i hela huset än. Hur länge har du bott där i huset? 7-8 år kanske. Då gissar jag att du bott någon annanstans emellan också. Ja, jag jobbade ett år och sen så började jag plugga där efter gymnasiet. Och så läste jag mitt fjärde år i Skottland. Så jag skulle vara där en termin som utbytesstudent och blev kvar i 10 år nästan. Flyttade hem 2012 och hade en skotte och en dotter med mig. Så sen bodde vi i en lägenhet en kort period innan vi flyttade in här, innan det ens fanns vatten och avlopp. Det var en utmaning. Wow, så då kan du nästan därifrån du sitter se var du skrev brevet ifrån. Ja, det kan jag. Precis. 1997 på jullovet. Ja. Det är häftigt. 98. Jag står att det kom in 28 yes. december. Så du hann ju precis innan. Ja, han innan. Ja. Bestämmer det här. Men om vi ska gå igenom. Jag tänkte att vi går igenom punkt för punkt här. Ja, och ser liksom ja visst. Hur det känns. Ja. Jag börjar med slutet. För att där säger du någonting som jag tycker är väldigt spännande. Och dels så har du en ganska optimistisk inställning till framtiden, säger du. Men du har två visioner, eller som två framtidsvisioner, så du liksom parerar lite vad det blir. Den ena är väldigt positiv och sen har du en teori där du ser mänskligheten rusa på i samma tempo som nu ända till allting bara rasar samman och det blir fullkomligt kaos. Ja, det lät inte sådär hoppigivande. Nej, men jag trodde väl helt enkelt att det krävdes en förändring på olika plan. Mm. Jag nämner det här med stress och jäkt och att folk skulle stressa mindre och ta hand om sig själva bättre i framtiden. Jag vet väl inte riktigt om vi har kommit så långt där. Ja, precis. Utbrändhetsstatistiken. Så... ja, jag tror att pandemin faktiskt gjorde lite nytta för många. Inte alla, men för många. När det gällde just det där att man var tvungen att stanna upp. Just det. Man fick inte göra så mycket så man fick liksom umgås med nära och kära. Att du skriver här tvungen. Att i framtiden kommer människor att må bättre. Man äter bättre, förstår att det är viktigt att röra på sig och stressar mindre. Ja. Och då undrar jag, vad fick du liksom när du är på gymnasiet de här sakerna ifrån? Ja... Och såg du, var såg du stressen någonstans? Så att säga. Ja, men det var väl... man pratade ju om det redan då. Med utbrändhet. Man pratade om att det är mycket press i skolan idag. Men det var ganska mycket press i skolan. Även 97, 98. Och redan då så var det väl så att... ja, men
det var ju stressigt redan då. Överlag. Mm. Och jag tror jag kanske tänkte särskilt på kvinnors situation eftersom jag skriver det här med hushåll och jobb, i princip jobb och hem och barn. Allt ska ja, precis, med. Så skriver det här att man måste inse att man inte är någon övermänniska som hinner med heltidsjobb, hushåll, studera och barn samtidigt. Ja. Och i framtiden blir det lugnare och mindre stress. Hoppas du då. Och familjen kommer få större betydelse. Och du är väldigt mycket inne på det här med gemenskap. Ja. Att man inte ska leva en och en utan att... Ja, men där, min kompis som också skrev mycket. Vi hade ju någon sån här idé om att det skulle vara bättre om folk bodde i mindre samhällen, grupper. Mm. Just för att man skulle ta hand om varandra bättre. Och det var mycket där ett tag med gemenskap. Vi planerade att bo i ett kollektiv någonstans också. Ja, vi hade många idéer. Just det blev aldrig hittills. Har inte det. Hur känner du kring det här idag? Liksom? Jag tycker att det låter väldigt, väldigt trevligt alltihop. Alltså, det är rimliga tankar även idag utifrån dagens perspektiv så tycker man exakt samma sak egentligen. Det är bara att inte så mycket av det här har blivit av än. Ja, både ja och nej. Alltså, all forskning och så här visar väl att det är i städerna som de stora klimatlösningarna kommer att finnas. Och det kan jag ju förstå, men i hjärtat så känns ju det helt galet. Jag tror ju fortfarande att människor skulle må bäst av att bo i mindre grupper. Just tryggheten, att alla känner alla, på gott och ont. Alla vet vem som var ute och gjorde någonting de inte skulle på kvällen. Just det där, lite, det blir lite social kontroll kanske, men jag tror att med det så kommer även att man bryr sig om varandra. Du bor ganska i en liten ort, va? Jag bor i en liten by och här, här har vi koll på varandra. På gott och ont, men för det mesta gott skulle jag vilja säga. Har en äldre granne som vi jämt kollar så att lampan är släckt när vi går och lägger oss. Så att lampan är tänd på morgonen när vi stiger upp. Om han inte svarar när hans döttrar ringer så hör de av sig så springer vi ner och kollar. Mm. Jag har ju faktiskt dessutom båda mina bröder i byn och pappa 400 meter bort. Så mina bröder har också gjort sina utflykter och kommit tillbaka. Så det är ganska roligt. Även grannen, närmsta grannen, han är född uppvuxen lite längre ner i byn. Också flyttat tillbaka för 2 år sedan när det blev dags att bilda familj. Var det självklart att flytta tillbaka för dig? Ja. Det har du alltid vetat, eller även här? Ja, men det tror jag. Det tror jag faktiskt. Jag skriver någonting om det här med att man har sina fester i byn och man firar högtider och så. Och så har det ju alltid varit i denna byn. Vi firar ju midsommar varje år. Både vi som bor här plus alla som har bott här plus släktingar till de som har bott här plus vänner. Så det är en riktigt traditionell midsommarfest. Så egentligen så skriver du om din by här? Lite. Där du redan bor? Ja, lite så är det nog. Men du vill utveckla byn. Det är väl lite så att du vill mindre ekologiska, självhushållande samhällen tror du på. Och sen kommer ICA stor betydelse för att hålla ihop byn med resten av samhället. Då. Detta och miljön. Var ju, ja. Detta var ju redan, jag tror inte ens det fanns, smartphones. Nej, det fanns ju inte. Smartphones. Fanns ju inte. Men det är frågan om ni kanske hade internet, hade precis fått det. Ja, men vi hade internet ganska tidigt. Min pappa läste programmering. Så vi hade internet
96, 97 någonstans. Jag kommer ihåg Aftonbladet chatt och de här gamla. Lunastorm. Just det. Kajplats 305 fanns det något som hette. Där kunde man hänga i olika grupper. Ja, för jag tänker, så här, vad har det betytt för din by? Och din byvision, sådär, internets framväxt. Och jag tänker säkert att ni distansarbetat under pandemin och så. Ja, men det har ju gett oss massa möjligheter, känner jag. Både för boende, men även för företag på landsbygden. Just som du säger, arbeta hemifrån. Distansstudier. Ja. Jag tror det skulle vara svårt att bo på landsbygden utan internet. Eller det skulle ju vara svårt var man än var. Utan internet och en telefon och bank-ID så blir det jobbigt i Sverige. Nej, just det. Jag vet att andra som har skrivit de här breven, de är lite inne på att alla kan inte bo i New York. Men att det är dit, 97 och 98 tycker man att utvecklingen är på väg dit. Alltså det är glesbygden av folk. Urbaniseringen. Ja, urbaniseringen fortsätter. Ja. Mm. Om vi ska liksom blicka här och nu och framåt för dig, alltså i den här frågan, hur känner du där? Liksom? Nu ska vi se, jag ska bara sätta mig på ett annat håll. Så. Jag tror ju att urbaniseringen kommer att fortsätta. Det finns väl inget som egentligen tyder på någonting annat. Man talar om att vi ser en ny grön våg nu, men nej. Jag såg statistik på, de har ju pratat om att de som bor i Stockholm flyttar ut från stan. Men det är ju inte direkt landet de flyttar till, utan det är ju inom pendlingsavstånd. Gotland, dit flyttar man också igen. Jag tror urbaniseringen kommer fortsätta. Jag tror att det finns så stor dragningskraft i städer. I alla fall för ungdomar. Mycket möjligt att folk, när de väl har varit i stan ett tag, flytta hem. Och där tror jag att det är viktigt att man kanske, ska man säga, att man ser till att de ungdomar som bor på min ort, att de har en väldigt bra barndom, ungdom. Mm. Att deras tid då är väldigt bra. För då kanske de flyttar hem igen. Har de inte trivts när de växte upp så flyttar de ju inte hem. Så det tror jag politikerna skulle satsa lite mer på. Se till att barn och unga har det väldigt, väldigt bra. Skäm bort dem, för då kommer de tillbaka sen och betalar skatt. Jag tänker på i din by. Har ni några som kommer från andra platser i byn? Ja. Alltså som har flyttat in? Ja. Vi har, nu ska vi se. Bortsett från då sommarhusägarna, tyskar och danskar främst, så har vi ett par från Storbritannien som flyttade hit för 10 år sedan kanske, knappt. Som i princip bor här året runt. Men det är ingen större mångfald i vår by. Bortsett från min sambo då. Han är också inflyttad. Och de här britterna. Och hur kommer det sig att britterna kom? Jag tror att det var så att han jobbade på något vis med, det var ett företag som höll på
med gruvor eller mineraler, någonting. Och sen blev de kvar. De har köpt ett gammalt stenbrott. Så, wow. Ja. Så de pratar vi med nästan dagligen. De går förbi. Jag tittar på din text här och så beskriver du hur man kommer arbeta i framtiden. Och här verkar inte IT ha så mycket med saker att göra. För det, man kommer få sin motion nämligen genom det man gör i byn. Genom åkrarna och kroppsarbete. Ja. Och att man lånar ut saker. Liksom det är verkligen, byn är ja, liksom självförsörjande kan man säga på ja. Allt. Ja, och det man inte kunde göra själv, det skulle man byta med en annan by. Mm. Jag tyckte det lät lite roligt att man lånar ut människor. Ja, nej, det var en intressant tanke som jag faktiskt inte kommer ihåg att jag har tänkt. Men, du har slutat tänka tanken då? Ja. Men nej, IT var ju inte så långt kommet på den tiden. Man, då var det internet och att man bara kunde läsa nyheterna på en dator var ju spännande. Mm. Jag vet att när jag gick på högstadiet så hade vi varannan vecka datorkunskap och varannan vecka skriva skrivmaskin. Wow. Så verkligen så där mitt i brytpunkten där. Men nej, det var helt klart underskattade ITs betydelse, gjorde jag. Men du skriver faktiskt här om att staten kommer bygga ut de allmänna kommunikationerna för att minska antalet bilar, och de bygger också ut IT så att alla får tillgång till det. Har ni bredband? Ja, det har ni. Fiber. Yep, ja, det är fiber. Och målet är väl ganska nära att uppfyllas nu på nationell nivå. Tror jag. Det finns fortfarande svarta fläckar lite här och där. Men nej, här ute i skogsbygderna har vi fiber. Hur länge har ni haft det? Vi fick i förra sommaren. Så det tog, alltså jag tänker här att det tog ett tag från 97 till att det faktiskt blev av. Men det blev av. Å andra sidan så har vi haft väldigt bra internet, mobilt internet fram tills nu, så vi har inte kunnat klaga. Sen en fråga jag har, att när du skriver det här, när tror du att du tänkte att framtiden var? Alltså vilket år? Jag vet inte, för jag pratar ju om flera hundra år. Ja, på precis. På ett par ställen. Om flera hundra år. Det kanske inte är där än, menar jag. Nej. För vi vet ju inte om det blev så här. Nej, så det är spännande. Men samtidigt så är det ju många saker jag skriver som är ganska sådär lite mer kortsiktiga. Det här med EU och att... Du är väldigt inne på det. EU ska säkra fred i Europa. Ja. Staten ska göra bara ta hand om det som inte byn klarar av. Ja. Så att staten ska ju inte vara så stor, kan man gissa här. Och EU är också... Nej, men EU kommer vara större och bättre organiserat än dagens EU. Ja, det var jag kanske inte så nöjd med EU just då. Det kan ju ha varit att just då var lite... Av och till har det varit lite skriverier om EU-politikerna och vad som hände i Bryssel och lite så. Jag kommer ihåg att det var mycket artiklar om så här krokiga bananer och regler för sådana där saker. Ja. Att vara millimeter. Ja. Detaljer jag faktiskt... Jag har faktiskt varit i Bryssel genom gick en utbildning i Skottland där man då fick besöka skotska parlamentet och sen Westminster och sen så även EU-parlamentet.
Det hade jag nog inte väntat mig när jag skrev det här brevet. Nej, men det är ju väldigt spännande, just den frågan. Så här, vad hade du inte väntat dig av det som hände? Överhuvudtaget att jag skulle studera utomlands tror jag inte jag hade tänkt på. Det var bara en slump. Det var en av mina kursare som hade sökt för att åka till Skottland och frågade, ska du hänga med? Ja, kan jag väl. Och att jag blev kvar där så länge. Till min mammas stora förtret. Ja, precis. Det kommer ju förändra ditt liv totalt. Ja. Ja. Är något annat som du kommer att tänka på? Det jag tänkte på när jag läste det var just det här med miljön och hur otroligt mycket som har ändrats. Bara det att den stora diskussionen nu är ju huruvida man ska ha elbil eller inte, om man ska sätta solceller på taket, eller just det här med energiproduktion överlag. Och hur mycket jag tror, hur mycket mer medvetna vi har blivit om hur det vi gör påverkar hela jorden. För ibland när man diskuterar just den frågan 2022, ja, så säger man ju att men vi gör ingenting, eller vi låter det bara fortsätta. Men om man tittar på de här berättelserna från 97 så känner man ju att det har hänt en del trots allt. Mm. Och jag tror det händer mycket som vi inte hör så mycket om. Det blir liksom inte de stora rubrikerna av det. För när du tittar, om vi ska liksom hoppa till hur du ser framåt, just i miljöfrågan, hur ser du på det? Kommer jorden gå under, eller kommer nästa gå under, eller inte alls gå under? Eller bli bättre? Det är en bra fråga. Vad tror du? Eller vad känner du? Jag hoppas ju att man hittar lösningar snabbt. Men då krävs ju att särskilt de stora länderna samarbetar. Och just nu ser ju inte det så där himla lovande ut. Det är lite för mycket krig. Precis. Det är ju något. Men det går ju fort. Det går ju så himla fort med klimatförändringarna just nu. Eller, antingen är det eller så är det så att det är nu vi börjar se effekterna av det som har pågått ganska länge. Har du sett någon effekt där du bor? Det är väl att det börjar bli torrare. Grundvattennivån är ju fortfarande låg här och har ju varit nu i flera år. Mer eller mindre hela tiden. 2018, torkanåret, nu är det 2022. Och fram till i torsdags så var lantbrukarna här väldigt oroliga. Nu har vi fått regn i helgen. Men det behövs ju så mycket mer. Så nej, det är lite obehagligt kan jag tycka. Hur är det med vintrarna? Om du jämför med det är ju en och annan vinter som blir lite kallare, men sen vet ju inte jag hur det är om man romantiserar sin barndoms vintra med att det alltid var snö, för det var det ju säkert inte då heller. Men nog hade vi mer snö när jag var med. Och det är väl delvis därför grundvattennivåerna inte är så höga. För vi får ingen snö som ligger kvar. Du, i din text här, så du nämnde ju det med krig. När vi pratar här så pågår ju kriget i Ukraina. Du skriver här att här får man ju fråga sig vilket perspektiv du har också. Så att, men du tror på att vi kommer inte vara så långt ifrån fullkomlig fred på jorden. Att folk kommer ha bättre förståelse för varandra och inse att alla är lika mycket värda. De flesta har i alla fall kommit så långt, men kanske inte riktigt alla. Nej, det är ganska många som har en bit kvar, tror jag. Så känns det väl just nu.
Ja, det är ju inte kanske bara krig, men det är ju givetvis det politiska klimatet i Sverige, där det är väldigt mycket, det är väldigt polariserat. Även det här med gängkriminalitet. Det var två nya skjutningar i natt, tror jag, tyckte jag såg på nyheterna. Och det, ja, nej, så det är inte bara krig, men överlag så tror jag folk har ganska långt kvar innan man ser att alla är lika värda. Vad tror du det här beror på att det är så här? Makt, skulle jag gissa. Det är ett bra sätt att få makt. Att se till att folk delar upp sig i grupper. Att man, ja, skrämmer folk. Det är också ett bra sätt att få makt. Det är valår i år. Det gör ju givetvis att det kanske finns de som gärna ser att folk inte riktigt tycker om varandra. För att det är lättare att få röster. Ja, det där blev snurrigt. Jag tror du förstår vad jag Nej, försöker jag säga förstår, utan att säga det. ja, men jag förstår vad du menar. Och att, ja, men liksom att kanske att rädsla generellt är en grogrund för ja, vissa åsikter och att det är lättare att få rädda människor kanske att Precis. agera åt olika håll. Men det gäller ju inte bara Samtidigt, i Sverige. nej. Och samtidigt får jag säga att de två största partierna nu, eller de, vad kallas det, regeringsbärande, Socialdemokraterna och Moderaterna, det här med NATO-frågan, tycker jag att de har skött exemplariskt. Att de inte har hållit på och tjafsa och bråka, utan det har varit väldigt enad front. Sen kan man tycka vad man vill om NATO, men jag tycker det är viktigt att de visar att vi är enade i Sverige. Ja, precis. För att det här med det är spännande att när vi gör de här intervjuerna så händer det så här enorma saker i samhället samtidigt hela tiden. De här senaste åren har ju varit historiska så att säga. Känns det när man är i det i alla fall. Det kanske kommer annat senare. Sätter det här i perspektiv. Men just att Sverige efter 200 års alliansfrihet nu har ansökt om att få gå med i NATO häromdagen. Klart att Ja, stort. det trodde man inte 97. Det såg Nej. man ju inte komma. Eller jag gjorde inte det i alla fall. Nej. Det var nog ingen som gjorde ens för 2 år sedan. 1 år sedan. Ja, hur känner du kring det? Det plötsligt. Nu gick det ju ganska långt från det här du trodde om fullkomlig fred på jorden till att Sverige går med i NATO på grund av en konflikt i Europa. Ja, det är helt galet. Ja, men det är alltså. Jag tror inte att jag 97 hade några direkta åsikter om NATO. Jag tror inte jag haft några direkta åsikter om NATO, huruvida vi ska gå med eller inte. Förrän nu när det blivit aktuellt, och då blir man så tagen på sängen att ja, alltså, det kanske inte är så bra, men vad har vi att välja på? Det blir ju mer den typen av tankar kanske. Ja, det är ju ganska mycket de som är, ja, det är ju många som är kritiska mot inträdet, men sen finns det ju i media tycker jag en ganska stor kategori som är lite mer, varför måste vi skynda? Måste vi skynda? Ja. Kan vi inte få tänka klart först? Och sen så finns det de som Typiskt är svenskt. sen finns det de som är jättesäkra också, så det finns ju kanske Ja. de tre kategorierna, liksom. Den här Ja. mittemellan-kategorin, den som, när jag bara hör mig omkring så Ja, visst. ganska många som tillhör den. Ja. Att Och just det där att, ja, i detta läget
så är det nog bra att vara med i NATO. Men hur ser världen ut om 5 år? Vill vi vara med i NATO då? Kan man lämna NATO? Kan man ångra sig? Det är liksom lite sådana saker. Det handlar ju väldigt mycket om vilka ledare de andra stora länderna i NATO kan tänkas få framöver. Det är inte säkert att alla är lika demokratiska och så som de kanske varit nu. De flesta, inte alla. Ja. Nej, men precis. Hur ser du på framtiden där då när det gäller det? Tror du att det kommer gå mot den här fredligare tiden, eller hur? Det hoppas jag. Men det kan nog bli jobbigt för jorden ett tag. Klimatet och klimatförändringar tror jag också kommer ge upphov till fler sådana här olika oroligheter runt om i världen. Matbrist och allt som det för med sig. Vattenbrist. Så ja, hoppas måste man ju. Men just nu känns det ju inte så som att det kommer att bli fred på jorden på ett tag. Jag kan se i de här berättelserna så kan jag se att det här är bara utifrån min egen uppfattning här, utan jag har inte fört någon statistik på det. Men en känsla jag har är ändå att de yngre har mycket positivare, eller mer positiv bild av hur det kommer att bli. Men ju äldre, och sen har vi den här mittensektionen som kanske, alltså i ålder, som har mer liksom lite mer statisk bild av hur det och sen har vi liksom de allra äldsta som har ganska mörk bild. För att det är här, skönt att höra att de yngre är positiva i alla fall. Ja, för det är liksom varit jobbigt om det var tvärtom. Allt är möjligt. Hur känner du kring det? Du har ju bytt kategori här liksom. Ja. Ja, men så är det väl. Det var ju lite så, man slutade gymnasiet, allt var möjligt. Och det var det ju. Även sånt man inte ens hade tänkt att man skulle göra, gjorde man. Så jag tror att du är inne på rätt spaning där, om att man kan se skillnader mellan ålderskategorier. Helt klart. Jag tänkte att vi skulle hoppa till de här frågorna som vi kommer ställa till allmänheten idag. Eller ja. Ja, när insamlingen drar igång. Och får vi se om du kan svara på dem. Jag hoppas det. och där vi börjar med här och nu. Alltså, om du tänker på hur du lever idag. Vad tycker du fungerar bra i ditt eget liv? Alltså, och vad skulle du vilja förändra? Om det är något som du vill. Vi kan börja med vad som är bra. Vad som är bra. Det mesta är bra i mitt liv. En sak som har gjort jättestor skillnad är ju möjlighet till distansarbete. Jag har 6 mil till jobbet. Att jag slipper pendla varje dag har ju gjort jättestor skillnad. Helt klart. Tack vare då IT. Och det här, Zoom-möten, ja. Skype, Zoom, Teams. Precis. Helt andra möjligheter. Ja, det är ju för oss också att jag kan sitta här på museet. Ja. Och du sitter hemma hos dig och ändå så är jag hemma hos dig. Ja. Ja, och jag är på Nordiska museet. Ja, precis. Jag tycker att det har ju förändrat vårt sätt att jobba jättemycket. Och att folk är vana vid det. Ja. Precis. Det är ju en stor skillnad. Man har suttit i så många möten redan så det är inte så stor sak längre. Nej. Det här var ju fullt möjligt att göra för 3-4 år sedan också. Så det handlar nog mycket om att människor har vant sig vid att det är så här
Det är så här man träffas. Det här med du sa vad som är bra. Är det någonting du funderar kring? Eller liksom är tacksam över? Och liksom, eller är det något du får fundera fram så att, vad som är bra? Nej, men det, alltså, jag bor ju helt underbart. Jag har en härlig familj. Jag har trevliga kollegor. Jag har studerat på distans nu i snart ett år. Deltid. Alltså, jag har ju det bra. Men just det här, man har mycket möjligheter trots att man, eller tack vare att man bor som man gör. Är det något du vill förändra? Det skulle kanske vara samhällsengagemanget lokalt lite. Det har varit tuffa tider för alla ideella föreningar och ja, men alla aktiviteter har ju varit inställda i flera år och sen så började man öppna upp och sen så kom Ukraina-krisen och jag vet inte, det liksom det, jag tror det har påverkat människors humör och mående och lite så. Så det, ja, vi behöver få igång lite mer aktiviteter här i trakten. Främst för barn och ungdomar som då annars tenderar att fastna med sina mobiltelefoner i ett soffa. Nej, men det är väl lite färskvara det där, att sociala kontakter och att hålla uppe det. Att det är lätt att komma ur det märkte man ju under pandemin. Ja, och det är ganska svårt att komma tillbaka till det. Men jag tror det är jätteviktigt att det kommer igång. Jag tror det är väldigt många som behöver det. Just det. Det är ju det här som du var inne på när du var 19. Ja, gemenskap precis, i byn. Precis, precis. Absolut. Jag hoppar till nästa fråga här. Har du förändrat något i ditt sätt att leva under de senaste åren? Då har du väl lite varit inne på om det kanske finns mer. Ja, lite. Ja, det, distansarbete är ju den stora förändringen. Ökad miljömedvetenhet som jag skrev om. Det handlar kanske mer om att man konsumerar mindre. Att man kanske funderar, behöver jag verkligen en ny tröja? Innan man köper tröjan. Att man överlag tänker sig för lite på hur man nyttjar jordens resurser. Ja, men resor och sånt. Vi har varit i Skottland en gång de senaste 3-4 åren nu snart. På grund av pandemin har det inte blivit oftare. Där är ju enda möjligheten är att flyga. Det finns inga andra sätt att ta sig dit. Men annars reser vi så är det tåg. Var det så för 10-15 år sedan? Då flög man lite mer. Nu tar det emot att bara tänka på att flyga. Faktiskt. Ser du det omkring dig också? Eller är det bara nu? Nej, det är lite olika. En del. Och en del har kanske teorin att ju mer vi flyger desto mer pengar får flygbolagen så att de kan utveckla nya elflygplan. Så jag vet inte. Det finns ju argument bakom de som flyger också. Ja, vi har bara en bil trots att vi bor som vi gör. Cyklar till bussen 2 kilometer bort. Både jag och sambon, inte varje dag men oftast. Och i nuläget är det inte bara för miljön, det handlar ju om
bränslepriset också. Man kör inte i onödan just nu. Vilket är bra. Och ni har en bensinbil då? Diesel. Japp. Än så länge. Skulle det funka med elbil där du bor? Ja, absolut. Jag tror faktiskt att det skulle funka med elbil överallt i Sverige. Mer eller mindre. Det handlar väl mer om vilken typ av resa man ska göra. Och hur mycket man är villig att planera sin resa. Det handlar väl mycket om att bilen har ju, det är ju en symbol för frihet och flexibilitet. Att man kan åka vart man vill, när man vill. Istället för att det är transportmedel som tar dig från A till B. Så jag vet inte. Jag tror att det skulle behöva förändras. Men det, jag tror vi har en bit kvar. Helt klart. Sen så handlar det ju inte bara om bilar, utan det är transport överlag. Vi har sett ganska snabb utveckling inom jordbrukssektorn. Där många av de här så kallade inomgårdsfordon, alltså mindre, ja, sånt som fodervagnar och så här, att det är elektrifierat. Och där har ju då lantbrukare satt solceller på taket så att de faktiskt de driver sina egna fordon. Vi ser även att biogas har vuxit ganska mycket. Så det, där händer ju mycket inom den. Jag tänkte hoppa till frågan, när vi ska blicka lite ut mot världen igen, och vad du tycker funkar bra i världen och vad du skulle vilja förändra. Så lite samma fråga, fast det är lite större. Det som funkar bra i världen. Ja, är det någonting som funkar bra i världen just nu, kan man ju undra. Det är en sak som jag tycker är jätteroligt att se överlag i världen är att vi får fler kvinnor på ledande positioner inom politik. Vi har jättemånga kvinnor som är ledare för länder nu. Äntligen även Sverige. Så det fungerar ju bra. Sen är det ju mycket lättare att hitta det som fungerar mindre bra. Ja, varför är det så? Jag vet inte. Det kanske är att man har blivit lite färgad av alla de här negativa nyheterna nu. Jag tror att man... Hade du frågat det här i januari? Slutet av januari där någonstans. När vi skulle öppna upp efter pandemin och alla var positiva och det bara bubblade överallt. Så tror jag du hade fått andra svar. Nu, det händer ju ganska mycket där. För det här du sa om kvinnliga ledare måste ju ändå vara en effekt av någonting. Som kanske inte får rubriker med det. Ja. Det har ju gått på rätt håll i de frågorna i många länder, men verkligen inte alla. Afghanistan har det ju inte riktigt gått i den utvecklingen där man trodde för några år sedan. USA, där de pratar om abortförbud i den ena delstaten efter den andra. Så det är viktigt att vi får kvinnor på så här höga poster som ändå kan vara någon sorts förebild för de flickor som föds. När du tittar på, vi har lite underfrågor här också, lite olika ämnen, till exempel teknik, religion, konsumtion, välfärd, bostäder.
utbildning. Är det något där du, något du kan snappa upp eller kommer att tänka på? Rabbla igen. Ja, precis. Jag tar teknik. Den tekniska utvecklingen. Ja, det kommer till att gå jättefort. Det kommer att fortsätta gå jättefort, får man väl säga, inom många branscher, tror jag. Allt det här med AI, robotar. Vi har Elon Musk som ska flyga till ut i rymden med sin raket. Alltså det hände så himla mycket. Och det gjorde det nog 97-98 också. Det var bara det att man var inte riktigt lika medveten om det då. Jag tror den tekniska utvecklingen är jätteviktig för att lösa de problemen som vi står i. Sen det här med boende och sådär, hur man lever. Är det bysamhället? Ja, men no, jag är inte säker på att det blir bysamhället så som jag tänkte det då. Men däremot så är det möjligt att det blir bysamhälle i ett kvarter i en stad. Jag tänker att det är i städerna där man har de här stordriftsfördelarna. Att man kan sätta in bussar för att se till att många människor kan åka. Å andra sidan så kanske vi får se helt nya transportformer, helt nya sätt att organisera kollektivtrafik med förarlösa bilar, bussar som andra uppstyrt. Du bara klickar in i appen vart du ska, ja, och sen så känner du av alla andra ska och sen hämtar den. Nej, det är det som är spännande med framtiden, att det är så mycket som vi faktiskt inte vet. Som kanske för det, till exempel det här du nämnde med mobiltelefoner, smartphones. Ja, alltså det, vi hade ju inte kunnat drömma om det. Att man skulle ha... Alltså, att man skulle ha allt i telefonen. Jag kommer ihåg när man fick första kameran. Jag hade någon sån här gammal Nokia. Och de första hade inte kameran, utan kameran kom lite senare. Första hade bara Snake. När man spelade spel. Ja. Fortfarande en av de bästa. Det är inte telefonen, sägs det. Tydligen så ska de fortfarande gå och ladda och använda om man skulle vilja. De gick ju aldrig sönder heller om man tappar dem där. Nej. Helt suveräna. Nej, dock inte så smarta på den tiden. Men alltså det... Alltså bara en sån sak som att man köper biljetter. Man har hela sitt liv i den här mobiltelefonen. Det hade man ju aldrig kunnat tro. Jag har ju själv gått över till att ha en plånbok. Det är bara häromdagen som ser ut så här. Det är två kort. För att allt annat är i mobilen. Ja. Mina kort är nu i mobilen och betalkort. Ja. Och det kunde jag inte vänta med ens för typ 2 månader sedan. Nej. Men jag hoppas att du har tagit ut pengar och har lite hemma. Det har jag inte gjort. Jag har en positiv framtid. Det är faktiskt en av de sakerna som jag också jobbar med på Länsstyrelsen. Jaha. Är det här med grundläggande betaltjänster och kontanthantering. Så jag rekommenderar att du tar ut. Tror du att kontanter finns då? Om 30 år? Ja. Det tror jag. Då hoppar vi till sista frågan här. Hur du vill att världen ser ut om 30 år. Och om du får drömma fritt, hur vill du att ditt eget liv ser ut? Oh, mitt egna liv om 30 år, då är jag pensionär. Precis. Härligt. Då tänker jag att jag lever i en fredlig värld. Jag går odlar lite i min trädgård. Huset är färdigrenoverat. Barn och barnbarn kommer och hälsa på. ett ganska lugnt liv. Men jag vill nog fortsätta plugga.
För det här med att studera var ju faktiskt väldigt roligt, har jag upptäckt nu. Och då tänker jag, det kan jag ju faktiskt fortsätta med även när jag är pensionär. Just. Kanske till och med fram tills jag blir pensionär. Tror att du bor kvar? Jag vet inte. Vi kommer inte att sälja huset. Det kan jag inte tänka mig. Men däremot så kanske vi bor delvis i Skottland. Mm. Närmare släkten på den sidan. Om inte de har flyttat hit. De är lite trötta på det här med Brexit. Det blev ju inte så himla bra. Det blev verkligen inte bra. Det har vi ju glömt att nämna tidigare där i alla förändringarna. Men Brexit har ju krånglat till det lite för de som då kommer från Storbritannien och bor här. Kan ju säga att det var lite mer komplicerat att vara där över jul i och med pandemin. Och att då David och jag hade olika regler vad gäller testning och barnen. Och, ja, vi tog oss fram och tillbaka. Och det var en härlig tid. Men det gjorde det väldigt uppenbart att det där med EU är ganska bra. Mm. Faktiskt. Och då kan vi avsluta då med, du nämnde hur lite det här med att världen skulle vara fredlig. Är det något annat du ser framför dig om 30 år då när du är pensionär? Om du, menar, hur du vill att det ska bli? Alltså, ja, men då har vi ju hittat lösningarna på klimatkrisen. Ja, men det är nog lite som jag skrev där om vi har mer gemenskap, vi mår bättre, vi bryr oss om varandra. Snällare värld skulle vara trevligt. Och då tror jag att vi kommer att se ännu fler kvinnor i ledande positioner. Ja, du får bli slutorden, tror jag. Ja. Så tack så mycket för att du vill vara med. Ja. Och, kanske vi hörs igen om 30 år. Spännande. Ja. Ha det gott, Jörgen. Ja, ha det bra. Tack. Hej.